Vi är nu på Skavsta, Stockholm Skavsta Airport. Allting här är liksom budget och det är okej. Men till och med Tullverkets hus känns lite billigare. Snällt. Ja, det känns liksom billigare än andra Tullverkets hus. Det är sant. Det här är boskap, man är iväg med folk. Man orkar inte ens, det är för dyrt att göra en hel skylt där det står korttidsparkering. Du har nu den här endast taxiskylten gått över. Skit i det, om 5 år är vi ändå nedlagda kanske. Svartvita kartor. Det vi gör nu är att vi blåser väl in i själva avgångsterminalen. Ja, eller? Ska vi till baren. Och sätter oss i baren där. Sa jag med ett litet pirr. Ska vi dricka hela dagen eller? Härligt. Post-production, den ja, som har gjort grafiken till... Det är inte Pixar som har gjort det. Ja, nu ska vi se om vår tes håller här. Ja. Ska vi ta 2 star och här? Star och men ska man väl ha en jäger till? Har ni? Absolut. Va? Härligt. Vi blev precis till rätta visa det här. Det är roligt. Man får alltså bara dricka öl fram till den här aluminiumlisten här. Ja. Ja, och då tyckte Fredrik att det är värt att göra en grej på det. Nej, jag säger bara att oavsett om jag har filmat eller inte... Så det finns det... alltid gränser. Nej, men inte så här osynliga. Fredrik tycker att han ringar in Sverige. Nej, det lagar och regler. Åh, vad spännande. Hatar sånt. Men jag tycker inte så... Nej, men jag visste bara inte det. Yes. Vilket år är du född? 65. Ja, men vi sa, du har sett Monopolet i vitögat. En ung människa idag, 19 år, de fattar inte hur det var på 80-talet när allting var reglerat. Jag tror att vi som är lite äldre som har sett Monopolet, vi blir extra lyckliga av att vara på en flygplats och tänka fuck you systemet, nu dricker jag hur fan jag vill. Förstår du? Är det sånt som driver dig till det här besinningslösa drickandet som du ägnar dig åt? Nej, jag ska inte säga det. Nej. Hej! Vilket år är du född? 1981. Då har du ju sett Monopolet i vita ögon? Nej, det skulle jag inte säga. Du har helt rätt. Men du höll ju med mig för 2 timmar sedan. Jo, men nu är jag fullare. Ja. Nej, men det är också, sanningen är också, när jag tänker på det, att Monopolet ser ju likadant ut nu. Nej, det gör inte det. Jo, men det gör det väl. Ja, men du säger, men Systembolaget är en sak, men hela samhället är ju mer uppluckrat. Ja, nej, men det är lite... Hon som sitter i blusen där, ser du det? Skål! Hej! Ni sitter ju farligt nära den här gränsen där man alltså inte får gå över. Hej, Filip heter jag. Eva heter jag. Hej Eva. Carina. Vi gör ett inslag idag som handlar om att man... det är väldigt svenskt får vi för oss att man dricker öl tidigt på morgonen när man ska ut och resa. Och min tes. Eller vår tes. Ja, framförallt din tes. Ja, men vi som är åtminstone födda tidigt 70-tal eller tidigare, som har sett Monopolet i vitögat. Man växte upp, det var liksom så här med Systembolaget, så här måndag till fredag, 10-18. Att det är en extra frihet för oss nu, vi på ålderns höst, som känner äntligen får vi dricka när vi vill. Det är någonting som skaver här. Man har väl sedan 70-talet kunnat dricka på flygplatser? Det är jag inte så säker på. Det är jag inte så säker på. Men känner ni lite, håller ni med om den känslan i alla fall? Nu måste vi gå båda. Ja, men ni håller med om den känslan. Det är viktigt. Men håller ni, sa vi något fel nu? Nej, vi måste båda. Ja, men håller ni med om känslan? Ja, helt frihet. Ja, tack. Tack. Det du skrämmer iväg på. Nej, men vad fan, vad var det där? Den här jävla monopolgrejen, den stämmer inte över. Det finns ingenting i det. Jo, det gör det. Vadå? Monopolet är ju fortfarande. Nej, det lirar inte. Jag tror du håller på att bli för tesdriven. Sällskapsresan. Sitter de och dricker på en toa, de har med sig egen sprit, för det gick inte att dricka på flygplatsen då. De sitter och häller upp Birgitta Andersson, eller vad heter hon? Kim Andersson. Kim Andersson, och den andra, ja. Och sitter och dricker upp med en plunta. Dricker upp med en plunta. Hon häller upp. För att det inte gick att dricka i baren då. Bra. Det är nytt, och det är spännande. Du har rätt. Ja, du har rätt. Tack. Bra. Vi går tillbaka till studion.